Hur känns det, Moa? Nervöst. Helt fel, lite va? Så såg vi ju han Per, vad heter han? Per Landström. Ja. Jättekul. Ja, faktiskt. Så sexig man är han. Ja. Jättesexig. Förlåt. Jag heter Moa. Jag är 20 år. Jag bor i Landvetter. Här kommer alla absoluta min bästa familj. Tjena tjoj. Jag är Moas mamma Lotta. Och jag är Moas syster Maja. Perfekt idol. Vad tycker ni om mig? Wow! Love you. Moa, hon är Moa. Ja, man kan inte beskriva henne Moa. Hon är bara fantastisk. Hon gör vårat liv så innehållsrikt och roligt. Men vem är bäst i juryn då? Alla älskar jag mest. Ja. Jag kommer säga, oh my god, jag dör. Ja. Alltså, jag har inte dom. Moa har ju haft en dröm att gå på audition. Och träffade jag juryn jättelänge, eller hur Maja? Ja. Ända sedan vi började titta på Idol. Och hon fullt. Och det är hennes högsta dröm är att få träffa dem. Så väntar vi när du kommer ut sen och så ser vi bara, way! Ja. Eller, nej. Ja, det vet man inte. Nej, det vet man inte. Nej. De kommer älska dig i varje fall. Yes! Alltså, det gillar jag! Är du redo? Ja. Ja. Så high five. Jag blir taggad. Jag med. Hej! Du Anders, jag älskar dina hundar. Ja. Oh. Älskar dig, vilken sköning. Jag älskar Nicky också och Alex och Christy. Underbara personer. Och vem är denna underbara tjej som står här? Vad heter Moa, du? Jag heter Moa Engdahl. Moa, vem har du med dig? Det är min syster Maja. Ja, hej Maja. Hej Maja. Ja, men då vill vi höra dig sjunga, Moa. Jag älskar att sjunga mellolåtar. Ja. Älskar ni det? Ja, vi gillar också mellolåtar. Vilken är din favorit mellolåt? Vinnerlåtar, Tulla i Tulla, Jon Lundin. Ja, det är helt underbart. Men berätta nu för oss, liksom, vad betyder det här för henne, tror ni? Alltså, det betyder jättemycket. Det är bara för att göra det här och äntligen få träffa juryn som hon har pratat om i flera år. Så äntligen, nu är hon här liksom och sjunger. Ja. Mm. Jag är lite nervös. Ja, men det är ingenting att vara nervös för, du är helt underbar. Åh, tack! Du har vunnit mitt hjärta och alla hjärtan. Och jättesnygga glasögon har du också. Tack! Redo! Mm. He you may not do everything for me. Say, in the wrong. Remember if it could be you and me. Is it too late for love? Is it too late for love? How we know? Is it too late for love? I think you know more. Is it? Alltså hon är så jävla modig, va? Nej, det är helt sjukt. Har ni pratat någonting om liksom, det här med guldbiljetter? Ja, ja. Vad har ni sagt om det då? Vi har sagt så här att kan ju hända att du inte får en guldbiljett. Just det. Ja. Och det är så kanske blir det ju säkert. Ja, men... så kanske det blir. Men det här handlar om någonting annat, ja, tycker jag. Här, liksom. Ja, men hon kommer nog bli ledsen. Ja, du tror det? Ja, ja det, jo, men så kommer det ju att bli. Var det härligt att sjunga för oss? Kom, nu är det kramkalas! Vilken skön ting. Här kommer hon ju leva på hur länge som helst. Alltså, jag är helt ågörd. Det är så fint. Och Moa, jag måste också säga att det jag alltid efterfrågar när folk kommer in här är att de blir väldigt blyga och liksom tillbakadragna. Ja. Mm. Och hela liksom inlevelsen försvinner. Mm. Men den sätter ju du verkligen helt och hållet. Den har du, 100%. Mm. Verkligen. Kanske ska vi rösta? Ja. Mm. Mm. Moa... Som sagt, jag älskar verkligen när man vågar ta för sig. Men det är väldigt tuff konkurrens i år. Säg inte nej nu, jag vill inte.
Okej. Okay. Åh, hjälp. Men grejen är, skrämde du mig? Ja, verkligen. Kom igen nu, säg inte nej nu. Och, ska jag börja då? För jag har så svårt för att säga nej. Så jag måste säga ja. Ja! Jag har fått ett ja från Anders. Woo! Tack! Mm. Och sen måste vi tre rösta också. Kom igen nu, säg inte nej nu. Jag vet du vad? Ja. Det är så tufft där, måste man säga det. Det är många som har de här drömmarna och alla känner likadant att säg nu inte nej bara. Men det händer faktiskt en del av dem. Då vet du, det gör ont i mig, men jag måste vara liksom ärlig så att tyvärr, det kommer bli för tufft, tror jag. Ja, jag är ledsen. Det sa han. Nicke då? Ja, Moa, det kommer bli nej från mig också. Ja. Och du är en fullpott som människa och du har en jättebra kärleksfull energi och den skulle fortsätta sprida. Ja. Men sången sitter inte på plats, så det får bli ett nej. Men jag sa ja. Okej, bra Anders. Men vi är så glada och lyckliga att du kom. Kan jag ta bild med er? Gud ja! Det blir Nicke ska börja. Okej. Vilket mod. Det ser jag bara. Hon kanske kommer tillbaka nästa år. Bara får göra det igen. Hon kommer när hon vill. Det är faktiskt underbart. Otroligt. Jag måste också ha en bild där. Nu jävlar. Okej, nu jävlar. Hon är jättelycklig, eller hur? Ja, verkligen. Ja. Och vi är lyckliga. Ja, för hennes skull. Ja. Det var inte. Wow. Wow. Vilket vitaminpiller. I love her.